landsträningspass det här. System här när de plogar. Det är en sån här feministisk snöröjning eller vad heter det? Det är ju inte... Ja, vi kommer vidare här. Thank you.
på vägen. Spännande i alla fall.
blixten hade inte varit någon vidare här idag kanske.
Bra snöring. Om vi borde köra en annan väg då. Just look, yeah.
staden Vänersborg. Jo men. Jag tror det är cykel, men inte på cykelbanan, för det finns ingen. Ja, det var småjobbigt.